Va? Hallå, gör man så? Det här filmen, jag får skjuta. Hela Evo. Det här är för jag. Är det banan? Min bil. Kolla här i bussen allihopa. Varför inte filma så klarar det? Aj, det gasar på min tunga. Och kolla här är min måltid. Oj, måltid. Måltid, din penna är din måltid. Ja, kolla. Oj. Och jag fångar den, tror jag. Jag fångar den! Men vadå? Med min fot. Vov. Aj! Aj! Okej, kolla nu. Kärring. Kolla nu allihopa. Oj, vänta, fel håll. Nej, så. Världens tråkigaste video. Och jag var tror aldrig på. Hej Rogen! Hej då. Säg då. Men det är ändå så här skrikligt. Ändå så här. Vad säger du? Som, vänta, Victoria så här. Alltså, de får ner och vinka. Ja. Men när man gör så här, det är som man ser skelettet. Fan vad äckligt. Ja. Skjut inte aj. Ja, skjut inte aj. Jag har zoomat in.